Sebastian Ekelus. Thank you.
Thank you.
Jag köper också, jag köper fem. Ja. Två
två där och tre där. Nej, det är hoppas. Joel, vi kommer, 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 vi
Thank you.
Men fan, så kan jag bli. Bara blir med. Det är väl okej. Så lägger vi med bollen. Yeah.
vi se reprisen. Ja. Så får även Gudes målvakt Dylan Pauli ett gult kort. Yeah.
I pausen så går det bra att köpa kaffe, korv, glass och annat gott i kiosken, dels i kafeterian här i huvudläktaren. På huvudläktaren så finns en kiosk på andra sidan också, men som sitter på den soldränkta sidan. Det är också ett ställe kan man lägga. Det är inläggen här. Det är domar som är där. Det är inläggen domar som är där.
Häckan hoppa. Ja, det är så. Stämpel på laguppställningen, välkommen till kafeterian i pausen. I sponsorkaffet bjuder vi dig på en kopp kaffe. Välkommen in om du har en stämpel från Incap. Verksamhet. Det är fina priser. Första priset är Visby träningscenter. En månads träning för två personer. Andra pris, Munkkälla, grill och tapasbuffé för två personer. Tredje och fjärde pris, ICA Maxi, presentkort, 150 kronor. Femte pris, McDonalds med tre stycken värdemenyer. Och på samma lott är priserna på ICA Attelags smålotteri. Och presentkort på 200 kronor per samt månadsabonnemang för GA eller GTs E-tid. Och lotterna kostar 20 kronor styck. Och det kommer en vinstdragning efter pausen. Sen ska vi också puffa lite grann här för nästa hemmamatch som spelas mot Täby. Och den matchen spelas... Stoppa, ja. Det blir stoppa. Ja.